Det ser ut som ett flytande månlandskap. Men i själva verket är det aska från ett vulkanutbrott i Chile. Det var sommaren 2011 som Puyuhu-vulkanen, som vilat i årtionden, plötsligt vaknade till liv. Och i över en vecka spydde vulkanen ut 10 000 meter höga askmoln. De här bilderna är från grannlandet Argentinas största sjö, som fick ta emot ett stort nedfall på grund av nordvästliga vindar. Vulkanen ingår i en kedja som ligger 90 mil söder om Chiles huvudstad, Santiago. Den har inte haft ett större utbrott sedan 1960.